Skriften uppmanar oss att be ständigt. Och den säger också att du och jag är en helige andes tempel. Och bönen, det är en direkt kontakt med tronen. Ett kraftfullt interagerande med himlens Gud och en kärleksfull relation. Vi har talat om bön hela den här säsongen av Strömmar. Det har varit så fantastiskt. Vi ska ta ett sista race. Nämna några korta saker till och ge de sista verktygen som vi vill ge dig idag. För att du ska växa i relationen med Gud, i kraften med Gud. Att du ska få starka verktyg i din hand för att leva ett liv i Jesu kraft i bön. Välkommen till Strömmar. Ja, välkommen till Strömmar, och det är sista avsnittet nu här på den här säsongen som vi har hört om bön och vilan i bön och kraften i bön. Jag hoppas att du har fått liksom verkligen få växa i det här och fått ett förnyat böneliv genom det. Det är det som vi har bett om verkligen, att jag ska få ge kraft till dig och till ditt sammanhang, till din församling och vart du än är. Vi ska köra ett sista race idag. Nämna några olika korta saker, bara försöka ge dig de sista bitarna här, några sista bitar. Vi ska också ta be för dig. Och vi har ju den här säsongen med oss Christian Samuelsson, Johan Nilsson och Jan Sköld. Så kul att ha haft er här hela tiden. Tack. Vi har haft ett jättebra program, eller serie. Ja, jag tycker det var jätteroligt. Det har varit så smått. Jag har känt Guds närvaro hela den här programserien. Och Gud har kommit starkt och lätt på olika sätt. Ni har blivit förvånade. Som vanligt. Och det har varit kul, eller hur? Det har varit en röd tråd igenom också, tycker jag. Ja. Och vi har talat om vilan mycket. Jag hoppas att det har fått liksom gå igenom verkligen som en tråd genom alla avsnitt. Att vi inte presterar i bön. Utan vi får hitta vilan i Kristus. Och att vi ber utifrån seger. Och inte utifrån någon sorts prestation. Att vi ska kämpa oss till saker och ting. Eller hur? Amen. Bra sagt. Så bra alltså. Så bra. Vi ska tala om några saker. Jag kör ett kort race här. Ja. Men en grej som vi har touchat lite grann vid, vi ska tala lite kort mer om det. Det är att vi inte bara ber utifrån Guds ord, vi kan också be ut Guds ord. Vad är det, Jan? Att be ut Guds ord? Jo, alltså man måste skilja på... Du kan få ett ord från Herren alltså. Ja. Ja, då ber man ut och då förlöses saker och ting när man ber det ordet. Va? Sen kan man få... Det kan komma genom den helige ande och helige ande kan visa på ett ord i skriften. Va? Som det här, det är... be ut det här. Till exempel Jesus säger han ska sända oss sanningens ande, så kan man få det. Herre, kom och visa oss vad sanningen är i alltihopa det här. Vad finns det för någonting som är från dig och vad är det som inte är från dig? Då ber man ut. Bara ber sanningen. Sanningens ande. Kom och uppenbara detta. Då kommer det från skriften. Va? Och så ber man ut det och det förlöses. Och då visar det vad som är inte från Herren och vad som är från Herren. Va? Det är ett sätt att göra det på sanningens ande. Va? Och man proklamerar ut det. Precis. Och det kan göra både en situation men också över mitt liv. Ja, det kan vara grymt att bara ta bibelord, att man varje morgon proklamerar ut löften över ens eget liv. Fina favoritbibelord och bara tala ut med ens liv varenda morgon. Jo, framförallt i Bibeln också. Ordet, du lär ju känna Gud, vem han är. Du får rätt gudsbild och utifrån det också får du reda på vad som är Guds vilja, vad han vill. Verkligen. Så det är ju, och då kan du också be enlighet med Guds vilja när du ber enlighet med ordet. Så ordet är ju någonting oerhört viktigt. Och att helig ande då, som jag sagt innan, anden och ordet, anden får göra det levande, uppenbara ordet för oss. Så det får träffa våra hjärtan och vi kan be ut det, vi kan få leva i det. Det får bli en verklighet. Amen. Har du bett ut Guds ord, Christian? Det tror jag du har, det vet jag. Ja, men det har jag gjort en hel del av. Ja, hur gör du det? Hur ser det ut? Jag har tagit ett exempel innan, men alltså, i en hel del miljöer där jag har varit kanske varit ledare för en del, vad ska man säga, vi har varit på en del konferenser. Det har varit bett för olika saker. Och då har varit kanske på konferensen, det har varit möten och så har vi varit i ett bönerum där vi har bättre för dolda. Och då har det varit mycket så att vi kanske har läst ordet och sen har vi börjat be ut Guds ord då, och deklarera det. Och det för några år sedan, glömmer aldrig det, att så bad vi liksom att Gud skulle få
befria människor från fruktan. Det står ju att, att perfekt kärlek driver ut all rädsla. Och att vi bad att Gud skulle befria människor från människofruktan. Och det intressanta är att efter den konferensen så var det flera som kom fram till oss och berättade att jag verkligen blir fri från människofruktan. Och då upplevde vi att det som vi bad där, det påverkar hela konferensen. Så jag tror att vi behöver inse det, att det är kraft i proklamationen, kraften i ordet. Här är också någonting att proklamera ut någonting. Och inte bara att när vi talar om bön så tänker man ofta att jag ska be om någonting. Gud ge mig det här eller så. Och det är absolut. Men vi kan också be ut någonting. Proklamera ut någonting. Vad är skillnaden? Och hur är skillnaden? Ja, alltså det är alltså om du proklamerar i bön så här. Det här, alltså det har ett mandat och en auktoritet som är genom ordet, va? Och det är han som gör det, men vi proklamerar den segern eller sanningen eller vad det nu är. Till exempel, man kan komma till ställen där man upplever det är bara död, där måste du proklamera livet i Jesu namn. Det är han som är livet, så att han får all ära, va? Det är att proklamera, och då förändras saker och ting. Om man ställer sig i linje med Guds ord så blir det också, alltså jag tänker att det är att profetera också. Profetera är inte bara att höra om framtiden. Ja, men jag hör att det är någon som har ont i knät här. Ska vi räcka upp handen, ska vi be för dig? Utan att profetera är också att tala ut någonting. Som när Gud säger var det ljus. Ett ord går ut från Guds mun. Från som skapas. Var det ljus, och så blir det ljus. Eller som Hesekiel. Han ska tala ut och profetera ut ur de döda benen. Så går inte annat och känner på kunskapsord. Ja, men någon som ont i knät här. Det är ju 1000 miljoner döda, torra ben här. Nej, han får ju tala ut. Kött ska komma på benen. Det ska bli senare, de ska sättas ihop. Blåsa ut livsande. Han talar ut det. Det är inte att han sitter och går på kunskapsord och fram. Ja, men jag tror att det är någon som... Ja, Gud har en bra framtid för dig där borta. Du benknotar där. Du ska få knata. Alltså, han talar ut någonting. Det är också profetiskt. Det är också någonting som vi gör i bön. Som är viktigt att greppa det. Vi har auktoritet som söner och döttrar när vi går i linje med halleluja, Guds ord. Det finns ju också det här med att utmana Herren också. Det många fromma personer tror inte att man kan göra det. Men kan man visst det. Då ska man läsa Lukas 18 om den orättrådige domaren och änkan. Ja, visst. Som kommer. Denna liknelse gav Jesus vi inte ska tröttna på och be, står det i första versen. Och det är ju alltså då en proklamation. Då säger den här domaren så här. Inte för att jag fruktar Gud och jag fruktar inte människor. Men den här kärringen blir jag inte av med, så hon måste få rätt. Denna är en liknelse om bön alltså. Det är ju totalt utmanande. Men det är just att gå till Herren och säga. Men titta nu det här med att gå till honom och bara säga. Så här har vi det. Menar du att vi ska ha det på det här sättet? Va? Nu får det dags för dig att ingripa. Det också är en frimodig bön. Och det är en proklamation till honom. Och så åberopar hans löfte. Va? Precis. Och där har jag ett tillägg också. Att vi behöver se, det står till exempel i skriften om att vi ska regera tillsammans med honom i det himmelska. Det står också att vi ska be att han ska ge vårt inre öga ljus. Så vi behöver ju se i bön vad vi redan har fått genom korset, genom blodet. Och när vi ser i bön i det osynliga och börjar proklamera det osynliga, att det ska också bli synligt, då händer något. Då händer något, definitivt. Och så bara ansluta på det som Jan sa här. Alltså, och Herren sa det, Jesus sa det. Hör vad den orättfärdige domaren säger. Skulle då, vad han sa, men jag blir trött på henne. Men skulle då inte Gud, det vill säga han som är god, skaffa rätt åt sina utvalda som ropar till honom dag och natt, då han ju lyssnar tåligt till dem, halleluja. Jag säger er, han kommer snart att skaffa dem rätt. Men ska väl människosonen, när han kommer, finna en sån tro, en sån sorts tro? Ja, och det har med den liknelsen att göra. Ja. Det är frimodig möd och just detta. Va? Det står inte här, be tystet, rop.
ropar till honom. Alltså det är en sorts desperation i alltihopa. Alltså det kommer för att, jag tror att här är vi, om vi ska be till exempel för det här landet, va, Sverige. Ja, men då är det så att då vill Herren ge en desperat bön. Yes. Att det här är inte klokt, håller på att gå åt helvete med allt rent ut sagt. Ja, men då ger han desperationens bön till det, bönebörda. Mm. Och det ska bli så, och då måste vi ropa till dem, det är ditt namn. Hur länge ska du stå ut att bli skändad i Sverige? Hur länge ska du stå ut med, vadå, att ditt namn blir nedsmutsat i Sverige? Hur länge ska du stå ut? Du måste ingripa, det är dags för dig att ingripa nu alltså. Det är den bönen, det är de här bönerna. Han längtar hos Guds folk i vårt land. Och då kan vi inte sitta och be så här: Herre, tack för att vi får vara här. Tack Herre för det. Tack för det. Har du tid över, kan du kanske ingripa. Men vi måste ju lägga av med sådana böner, va? En sån sorts tro där vi vet vem han är. Precis. Att tro på Jesus. Men också det här är intressant, att det är det enda bibelord, rätt mig om jag har fel, som jag hittar där Jesus adresserar uteblivet bönesvar. Mm. Eller snarare fördröjt. Där vi upplever att det har inte kommit än. Mm. Det är enda gången som han adresserar det. Han säger ju inte ibland så svarar inte Gud. Mm. Det här är enda gången han adresserar icke besvarat eller snarare fördröjt bönesvar. Mm. Jo, men det... Jag kommer inte på ett annat bibelställe där Jesus talar om det. Och det har att göra med att hon ger inte upp. Och det är så vi måste också komma. Vi ska inte ge upp. Och det är det som det är en uppmuntrande berättelse det här. Jesus berättade för dem en liknelse, alltså den här, för att visa dem att de alltid borde be utan att tröttna. Halleluja. Så är det. Vilket tryck det var i det. Om vi rusar rast vidare. Ibland så när man är i bön, man kommer inte i sammanhang, man kanske är helt ny för det, man är helt vana vid det, men så sker det att man gör en profetisk handling i bön. Man sitter och ber inte bara med munnen, utan man gör någonting. Vill ni berätta vad det är för någonting? Vad är en profetisk handling? Varför gör man det? Och hur ser det ut? Jag kan säga ett exempel på en för några år sedan. Jag har själv varit med om profetisk handling, men sen var det en som undervisade om det. Det var en man, han var i Helsingborg då, och han var med Rainer Bonke. Han var förbundsledare för Rainer Bonkes team, så han åkte till platser innan Rainer Bonke skulle komma och evangelisera. Så åkte de dit och frågade om Gud om vad de skulle be om på platsen och röjde i bön innan då. Och då kom han till en plats, och då visade sig att på den här platsen så var det väldigt tufft klimat, och han frågade Gud, så varför är det så tufft här? Det händer inget och vi bryter inte igenom. Och så säger Gud till honom, och det är för att 200 år tidigare så har ditt folk varit här och stridit och dödat människor, så du måste gå till hövdingen, eller gå till den här ledaren i det här folket och be om förlåtelse. Och då gjorde man en sorts profetisk handling, att man möttes och man möttes då liksom, och bad en förlåtelse och sådana saker. Och efteråt när man har gjort det, då bara skiftades atmosfären och folk kom till tro. Och jag har sett det i profetiska handlingar ibland, att man kanske då gör en, och nu gör vi en profetisk, man gör något fysiskt. Man kan ta en sak, man kan ta kanske, men nu lägger vi bort den här stenen, och den här stenen är oförlåtelse. Och nu kastar vi den i sjön. Liksom som en bild av att oförlåtelsen är borta. Och det finns ju, speciellt i Gamla testamentet finns det väldigt mycket sådana exempel på profetiska handlingar. Patrik Sandberg, som är god vän till oss, ledare för Sverigebönen och en riktigt så här härlig bönegeneral. Vi var på en samling för pastorer inför en stor evangelisationskampanj i Stockholm. Då han har fått ett ord som jag tror, om jag minns rätt, jag ska inte citera honom för att det var så ett tag sedan, men jag tror det var ett ord för typ alla församlingar i Sverige, liksom, att vi har mätt varandra, vi mäter mellan varandra och jämför oss. Och Gud hade pekat till honom, när Gud sa till Patrik, så jag tror att han hade en måttstock på bordet, och som bara, han mäckat lite grann, så hade en måttstock som kvar på hans skrivbord, och så sitter han och jobbar, så ser han måttstocken och Gud talar, pam, Guds folk, mitt folk har mätt sig mellan varandra. Så tog han det sen då. Ibjörn var en massa pastorer samlade, typ 50 pastorer samlade från olika kyrkor. Och så delade han det ordet som han hade fått. Och sen så började vi tillsammans be för det, han bad för det. Och så tog han måttstocken och så bröt han den. Och
det bara gick som en våg genom hela lokalen. Bara, fum, man bara kände det så starkt. Mm. När Patrik tog måttstocken, profeterade ut. Mm. Gud säger att mitt folk har mätt sig mellan varandra. Och så bara bryter han den. Mm. Det var så starkt. Mm. Det var en profetisk handling. Ja, där just någonting skiftade och någonting bröts när han bröt måttstocken. Och ställde sig gapet för, och vi har många pastorer, så vi var flera som stod i gapet för våra församlingar och för Guds folk. Och så bara, och så hände det någonting, man kände det påtagligt. Så starkt. För att, jag menar, det här är ju någonting som då Herren måste visa, att du tar de här sakerna och så visar det här på ett profetiskt sätt. Det säger, så här har jag det, va? Säger Herren, jag har så här med er, va? Eller med någon person och så vidare. Ja, då får man visa det på olika sätt. Eller om man ber för Sverige, brukar lägga ut, vad med svenska, då lägger man ut Sverigekartan och sätter man en ljusstake. Man sätter profet, där ska ditt ljus, det här ort, vi får en ort. Alltså då får man en ort på sitt hjärta, vad som är en visa. Ja, då sätter man ett ljusstake där, va, och tänder ut. Där ska ditt ljus lysa. Va. Och då ber man kring det. Och då är en profetisk handling att sätta ljusstaken på kartan. På den där. Det är som ett exempel. Va. Och det är inte bara en sorts pedagogisk handling. Nej. Det är en profetisk handling. Ja, vill säga att någonting sker. Ja, visst. Ska vi rulla vidare en gång till? Ja. Att be två eller tre. Ja, det är ju ett löfte. Precis, en överenskommelsebön tror jag är en väldigt styrka, att man kommer samman. För det är det, för att Jesus har sagt det. Han har sagt att där två eller tre av er kommer överens om mitt namn, det ska de få med himmelska fader. Mm. Till att två eller tre samlar i mitt namn, där är jag mitt ibland er. Och just att man kommer samman då och tillsammans enas om någonting man tror är enligt med Guds vilja. Mm. Det ger en styrka, det ger en dynamik. Mm. Och ja, det är så som Jesus själv utlovat att det fungerar. Och erfarenheten säger också att många gånger så blir det, man känner att vissa saker kan jag inte komma in i egen kraft. Jag klarar inte det här själv, utan vi behöver vara en eller kanske flera. Mm. Och i synnerhet när vi talar om sådana saker som att när det är låsningar, när det är andemakter, då ska man definitivt inte vara ensam. Nej. Utan då ska man vara en grupp med bedjare som tillsammans gör detta, kom överens, kom och binda och lösa upp. Och Gud får leda i detta, men det är en kraft i detta. Och att det står bara två som minimum, det kanske Gud vet att vi människor kan ibland ha svårt att enas. Så det minsta gemenskapen är ju ändå två. Men kan man ändå få till en person som står med mig i det här, då kan det få bli en styrka i det. Bedrövligt och härligt samtidigt. Amen. Vad säger du, Jan? Jo, det är så, va? Och alltså om det blir, man ska be för en sak. Vi säger att jag har en stad eller kvarter eller vad det nu är för någonting, en församling till och med. Ja, ber man. Alltså, då, och så kommer man samman. Då måste man också ha en viss disciplin. Mm. Det är det ska handla om. Mm. Så det inte blir om farmors knä och Arners katt och sådär. utan att det blir alltså, det är det handlar om. För jag har varit med så många gånger. Alltså, det börjar bra, va? Men så rätt vad det är så blir det inte disciplin. Disciplin betyder lärjungaskap förresten. Mm. Disciples på engelska. Ja. Och det behövs disciplin i mycket av bönarbetet också. Va? Och när man ska be för en stad eller man ska be för församling och så, då är det handlar om. Ja. Man måste sköta på ett självdisciplin. Och lägga nu bort mina egna behov. Tillsammans, och ber man tillsammans på det sättet. Mm. De andra bönämnena får man ta någon annan gång. Ja. Jag tror det är oerhört viktigt för om vi ska se genombrott, om vi ska se förändringar. Alltså. Så det inte blir rätt hur mycket som helst. Det här är så viktigt att när vi ska be för en stad, eller vi ska gå in, samla 10 personer, nu ber vi för det här, eller hela församlingen, ber för det här. Att man håller disciplin, att man inte tar fram sina behov. Det får också vara ett offer. Vi talade om fasta förra gången. Ja. Mm. Att jag får fasta från det. Att jag med mig, som Arnes katt eller mitt knä. Och det är jättebra att be för det. Liksom. Och kan ni be för det här? Men man kanske lägger undan det faktiskt. Att, okay, men idag behöver vi bara enkom för detta ämnet. Precis. Och det blir också en som är fasta i det på ett sätt då. Och det kommer ett genomslag. Ja, precis. Det kommer ju en kraft i det. Ja,
det fanns några i Tyskland på 1700-talet som hette Hernhut. Alltså Hernhutarna kallas man. De hade ju oavbruten bön i Sinsendorf. Över 100 år. 100 år. Och en praktik de hade när de bad då här, och det var att alltid be för ledare och be för andra. Så att när de hade sin bönetimme var aldrig att be för sig själv eller be för sina egna behov. Utan de sa, okej, det kan du göra under resten 23 timmarna eller 22 timmarna liksom, av dygnet. Mm. Men när du har bönetjänst på något sätt, då är det till för att be för andra. Och jag tror att det är en praktik som vi ska försöka ha med. Att när, alltså en biblisk princip, när du ger så kommer du få. Det står här utan att de ligger till grund för de största väckelserna i världen. Men det finns de byggde inget namn, så ingen känner till dem längre. För att de byggde aldrig några stora samfund, eller inga samfund alls i princip. Utan de bara gav ut så att det vart massa andra saker, men de ligger till grund för det. Det är rätt mäktigt. Och de bad över 100 år i sträck. Halleluja. Hörrni, vi kan tala mycket mer. Kan vi be? Ska vi ta och be istället? Och be för dig där hemma också, du som vill växa i bön. Eller också hitta någon att be med, ta dem be två eller tre. Klä dig i ödmjukhet och be här att han ska leda dig till människor. Men vill ni be? Vi här ber ut över våra tittare och välsignar dem och förlöser det här. Och sen tidigare så kommer jag sparka på er så att vi så vi håller tiden också. Men nu ber vi för dig som tittar just nu att den helige Ande ska komma in på ett starkare sätt i ditt liv. Du ska få höra hans röst ännu starkare. Han ska väcka dig i bön. Jag ber just nu att du som tittar ska få mycket lättare att be. Du ska bara märka hur din tunga börjar be i tungor automatiskt. När du vaknar på natten ska du ska vakna av att vara översköljd av tungotal och andra bönämnen. Herren ger dig syner och visioner. Herren ska visa att du ska be in i det eller det ämnet. Han ska ge dig vishet i hur du ska be för respektive situation eller sak. Och du kommer växa upp till att bli en mäktig bönekrigare. Och han ska föra dig in i vilan i Jesu namn. För Jesus älskar dig och du ber utifrån hans seger, utifrån hans kärlek för dig, utifrån att du är frälst och ingen prestation finns utan du får en full smörjelse i din heliga andes namn och i blodet från Jesus. Amen. Jag älskar dig Jesus. Halleluja, tack att vi får upphöja och prisa dig Jesus. Halleluja. Kristus. Tack underbara Gud för alla tittare här. Alla människor som har hört halleluja undervisningen om bön. Och vi ber att du helige ande ska få ge, amen, göra det levande. Få tala in i varje människas liv personligt, gode Gud. Att det kan få bli verktyg, det kan få bli till hjälp, gode Gud. I den underbara relation som du vill ha med varje enskild människa. Tack du helige ande att du bönens ande ska få levande göra bönen. Att du ska få uppenbara ordet, att du ska få leda in i en vila där man, en aktiv vila där man får vila sig från sina egna gärningar. Låta dig helige ande leda. Låta dig helige ande få upphöja Jesus Kristus. Låta dig helige ande få lägga saker på var och ens hjärta. Och vi tackar dig Jesus. Helige Gud, jag ber om rika välsignelser. Gode, låt det få bli en erfarenhet, ett liv, en vandring. När man får experimentera, pröva sig fram, gå med dig. Hur du vill ta oss vid handen och hjälpa oss, gode Gud, att leva det kristna livet. Att leva ett liv i bön. Amen. Tack Jesus. Jesus. Jag ber också Gud för... I Jesu namn bara löser vi en lätthet i bön. Vi löser en lätthet att följa dig. Och vi ber om en... Som det står i ditt ord, från djup till djup. Jag bara förlöser över varje person nu. Att de ska få en djup intimitet. Precis så som Jan pratar om. Att man kan fasta. Liksom, och man kan fasta och djup. Liksom, man bara sitter vid dina fötter. Vi bara förlöser det. Att vi får se ett folk som är som Maria. Som sitter vid dina fötter. Så vi förlöser det just nu. En Maria, en bönerörelse i Sverige. Som känner dig först och främst. Amen. I Jesu namn. Amen. Och jag bara förlöser glädje in i ditt liv, Jesus. Att bönen är en plats för glädje. För Gud är en glad Gud. Han är en god Gud. Han har segrat och det är en fest i himlen. För det finns inga tårar i himlen. När vi ber så är vi inför himlen. Vi kliver in i himlen. Det ska också du få göra ännu mer på en högre nivå. Kliva in i det. Ho!
i det himmelska och uppleva Jesu kärlek och glädje, för han har segrat. Och det är en bra seger. Hörru, Gud välsigne dig. Tack alla ni att ni varit med. Det är så gött. Hoppas jag har fått en jättebra säsong och fått växa i det här. Vi är snart tillbaka med andra spännande ämnen. Gud välsigne dig. Väx i början av livet. Ta hand om dig. Då ses vi snart igen. Hej då.